respekt är någon slags så här, snobbism, respekt mot att det, förstår, det här kommer inte jag förstå, eller det här är för, liksom, ja, men för det krångligt. Finns ju många fördomar mot konst, fördomar att all konst, konst skulle vara väldigt... Det är väldigt... inte så, man, det, man kan ju tyda saker, precis som Jocke säger, man kan ju tyda saker som man vill, man behöver inte tro att man inte klarar av det. Liksom. Ja, men det finns ju knepigare konst, som till exempel opkonst eller konstruktivism. Så här. Men sen finns det ju väldigt lättillgänglig och tydlig konst också, som Bruno Liljefors eller Edvard Hopper. Eller hur, Claes? Mm. Men jag tycker också det där är bra, för att man bestämmer själv hur pass komplicerad man vill att den ska vara, mm, konsten. Liksom. Det är det som jag tycker är så bra med den. Jag kommer min första som tavla som jag blev så fascinerad av. Den var väldigt liten, och min morfar, den här grindslanten. Kommer du ihåg den? För då stod man och funderade lite grann på, för det var fyra, fem killar som bråkade, sen är det en som står bara och kollar på dem. Men då liksom byggde man in egna historier och liksom förhållanden. Det är så, det är liksom... Så fantastiskt det med, jo, de sa det, jag kollade på Oprah Winfrey häromdagen, då sa de just ingen att man kan liksom, det var en konstvetare typ som skulle förklara för vanlig folk hur de kan liksom lära sig att uppskatta konst och göra det lite mer lättillgängligt så här. Han sa just det, att varför, om ni är en tavlare och ser dem, gå på ett museum, man har inte på att slösa bort någon tid på någon tavla som inte säger något, gå vidare till nästa bara och liksom få ut det du vill liksom. Men man har någon sen, konstrespekt hörni, mot det som inte... Vad säger vi om konst i knäset? Är vi färdiga med det? Ja, jag undrar, kan vi till exempel säga respekt? Ja, det är så lätt respekt. Passar mycket bra till. Ja, säger du. Respekt. Respekt. Okej. Okay. Vad bra. Mm. Claes, nu tänkte jag kolla en grej med dig. Alltså, du kallas ju Claes eller Klasse då. Men sen har jag hört att också att tjejerna på ditt jobb, att de kallar dig Kalasfalén. Ja. Vad kommer det sig av, tror du? Det är nog bara en ordlek med namnet. Det är inte tror att du är som festpriset, tänker du? Det kanske också finns i bakgrunden. För du gillar att gå på fest och sådär? Jag gillar att gå på fest. Då kommer du gilla det här ämnet som vi ska prata om i knässet nu. Det ska nämligen handla om att gå på fest. Jag tänkte vi börja med att kolla på en liten film som vi har gjort. Jag har hört att det var fest. Men Henrik har varit i staten precis. Ja, han bodde här i våras. Utan var det i Lejd va? Men då måste jag berätta en grej. För polarna. Nej men, jo, för polarna och jag var i New York. Och så kom det fram en snubbe som bara frågade efter vägen. Och polarna bara, no, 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 don't do it, don't do it. Ja, men han var där. Ja, han är väl två på fortfarande, tror jag. Tjena kexet, står här och smular. Olle. Skorpion, eller hur? Vadå? Du vet, när jag fick höra att jag hade Saturnus i Jungfrun så... Ja, du visste ju redan det här med att god strateg i hemlivet och sådär. Men det är inte viktigt för mig, utan för mig är det viktigare med känslorna. Nu! Hej! Nu kommer det här! Vänta! Lyft! Hey. Hi Pete! Yeah! Yeah, this is Olle! Okay, yeah! Yeah, long time to see! Okay, what? Oh, the line is very bad. What time is it at your place? It's... Ursäkta, jag tänkte gå och lägga mig nu, okej? Okay? Jaha, åh, oh, förlåt. Jo, men jag hajar. Det är lugnt. Så! Estelle, varför är det roligare att gå på festen och gå ut på vanliga krogen? Ja, varför är det roligare att gå ut? Därför det känns lite mer... Jag tror att man anstränger kanske sig lite mer när man är på fest, när man träffar nya. Men man känner att man måste försöka liksom ta kontakt med de som är där. För att det är oftast någon gemensam polare då som har festen. Så att man måste... Vadå, att folk blir liksom lite trevligare? Ja, jag tror att man blir lite trevligare. Är det så? Mm. Uh-huh. Man skärper ihop sig lite helt enkelt. Jag tror att varför jag tycker det är skillnad, det är därför att när man går på fest hos en kompis, då är liksom de som är där är på sätt godkända av världen. Ja just det, man blir med att man så har någon så gemensam. Så att man känner, liksom, på krogen så känner man inte, man vet inte vem det är som står framför en. Eftersom man inte har någon gemensam nämnare. Okej. Okay. Jocke, skulle du säga att du kan beskriva, kan du beskriva liksom en bra, hur det ska vara om det ska vara en bra fest? Ja, men det finns ju olika sorters bra och trevliga fester så här. Det kan ju vara trevligt så här, typ som om man har en fest om man typ så här käkar och bjuder på sprit och vin och öl och har disco typ och sånt där. Eller så kan det vara kul att bara ha en fest när man till exempel bara har sprit och öl och sånt och typ en skivspelare och sitter och lyssnar på skivor och sånt. Men trevliga polare är det viktigaste ingrediensen och gärna typ att man har typ, tycker jag då är trevligt att man har någon dryck.
Men gillar du så här att de att de ordnar? Det är de två viktigaste grejerna. Polare och dryck? Ja. Okej. Okay. Tycker du att det är kul när folk har ordnat så här på fester så att det är lekar eller... Nej, inte lek. Nej, bordsplacering och sånt där? Nej, inte den grejen alls. Varför inte det? Nej, men jag är inte så förtjust i lekar. Jag känner mig lite av då. Nej, jag tycker inte sånt så kul. Men däremot så tycker jag det är roligt att sitta och prata med folk och umgås här och typ liksom, lyssna på musik. Och... Som killen i filmen? Ja, visst. En sak som, istället du var inne på det här med att man anstängs lite extra när man går på fest. Mm. För jag kan ibland bli så här lite osäker om jag går på fest och så står man i något hörn och försöker så här se tuff och intressant ut. Mm-hmm. Det funkar inte så jättebra. Hur ska man vara för att det ska bli lyckat på fester? Jag menar, hur gör man för att bjuda till? Hur gör man förbjudet till? Nej, men alltså, precis det där som vi pratade lite om förut, där med att de någonstans är godkända. Det är lättare att kanske våga vara öppen då, så där, för att man kan tänka att man är typ lite samma, så där, att man vågar... Men hur är det när du kommer in på en fest? Går du runt och hejar på folk? Så här? Nej, men en grej som är bra, som typ, om det är så här mat på en fest, det är ganska bra så här, ingångsämne, att man pratar, man står i köket och håller på, man liksom, ja, vi kan prata lite om maten eller att man hämtar någonting åt någon annan, att man bara visar sig så här. Uh-huh. Att man är väldigt inställd, det är ganska bra så här, öppning. Jag står alltid i köket när jag festar. Det blir, men det är ju sådana här gammal klyschor om fester, att det ska vara roligast i köket. Men det är minst formellt i köket. Mm. Man hämtar mat nära till dryck. Det är nog, det är kylan. Jag tycker det blir alltid så här avslappnad stämning. Skulle du säga att det är lättare att ragga på fester än det på vanliga krogen, Claes? Ja, det tror varför jag. Varför det? Ja, men det är också det där, att man, för att man känner ju på något sätt. Jag menar, om jag går på fester hos dig, så kanske inte du har bjudit dit liksom våldtäktsmän och galningar. Men en tjej skulle ju, om man typ går fram och snackar med en tjej på krogen, jag vet inte, jag är inte så grym på att ragga överhuvudtaget, så här, men typ jag kan tänka mig att det är så. Om man går fram och snackar med en tjej på krogen och bara, tjej, och så här, försöker vara lite trevlig och prata, då kan det ju resultera i att hon typ bara säger så här, ja men stick liksom, jag vill inte prata med. Men så gör hon nog antagligen inte på en fest. Liksom. Okej. Okay. Vad säger du? Jag tror nog att jag tycker det är tvärtom. Du gillar att, det anonyma på krogen? Ja, att man är mer anonym, för att om man är på en fest så är det ju... Då vet man inte, men liksom, jag vet inte, det är alltid någon känner någon och det blir så här. Jag tycker det är roligt att det är fullständigt anonymt. Men det vi hade fest så här, när vi hade flyttat in i vår lägenhet så här, och då dök det upp några så här, som jag liksom inte visste vilka de var. Och alla liksom, som inte hade bjudit. Och sen när de gick sen så här, då så försökte de försökt sno med sig den här. vet jag har ju ärvt liksom den här och, och då hade de försökt ta den med sig, så jag fick sett ta tillbaka den liksom. Det är ju så här jobbigt, men annars tycker jag att det är allt mer ovanligt att folk sabbar på fester nu för tiden. Det är för att du börjar bli äldre. Mm. Det är det. Sen tror jag att det är också för att man inte har efterfester längre. Det är mer så här städer och fester innan man går ut. Eftersom alla ställen börjar stänga så här fem, så har man inte så här efterfester. Det är mest på efterfester. Det finns inte efterfester längre. Det är ju verkligen tråkigt. Ja. Men det var väl mest på efterfester man röjde så där. Var det? Men Claes, om du verkar så här sympatisk och lugn och trevlig och så där, har du trashat en fest någon gång? Ja, vi när man var yngre gjorde man det så här i gymnasiet. Vad gjorde du då? Då åkte man hem, då bodde jag på Lidingö, så då åkte man hem till så här folk som man inte kände och snodde jackor och sprit och... Har du gjort så? Ja, eller rövare. Man går till fest hos någon som man inte känner. Abba, en av de här Abba. Vadå? En av de här Abba... Vi får bara säga nu, det här är ett tema. Nej, men kom igen, säg det tydligt. Så var en som snodde en jacka där hemma. Hos Abba? En av Abborna. Wow. Du kan inte säga vilken. Du vill vara hemlig. Ja. Jag har kvar den jackan. Men det trodde man inte om dig, Claes. Men det är väl som de säger kanske, i de lugnaste vatten. Där går gammal jävla. Nu... Tack, det var jättebra Jocke, det var därför jag inte sa, jag sa bara halva. Nu har vi kommit fram till det som Jocke Åhlund i förra programmet kallade för knässets lunch, kropp och knopp. Äntligen. Ja, det är jag. Härligt. Ja. Och så här var ju brevet då som du ska svara på istället. Det stod ju så här, tjena hej knässet, så här, min tjej och jag ska ut på cykelsemester i juni på Gotland. Nu undrar vi, vad gör man om olyckan är framme? Hälsningar Thomas och Kringland. Istället. Okay. Om ni tar bort grejerna så har Henrik Schyffert lovat att hjälpa till. Nej, men kan du ta fram... Vadå Henrik Schyffert? Jag skojade bara. Dockan, så är det dags för dem. Fjärde panel med...